Har man sett? Ja, det har man. Faktiskt. Vi såg det komma. Och vi är framme vid slutet på den första delen av det största folkbildningsprojektet under planetens historia. Så vitt vi kan bedöma i förhållande till civilisationer. Det är onsdag. Datumet är den 20 januari 2021. Och då, mina vänner, då är det dags för onsdagsmys. Ja, det händer ju lite sådär kan man säga då. Och rätt många tycker att det här är rätt spännande faktiskt. Vi befinner oss i Sverige med en historia bakom oss som sträcker sig långt bak i tiden på olika sätt och vis. Ett vis av det här, det är den institutionaliserade korruption som benämns Stockholms byråkrati, som har spritt sig över världen på ett sätt som aldrig har varit möjligt tidigare, genom att det moderna kriget ser ut som det gör idag. Först som sist så ska vi tacka för era insatser. Ni förstår varför. Ni är bäst på jorden på de här grejerna. Det finns, så att säga, in-house rätt mycket om man bara lyfter lite på stenarna och tittar. Och det är fantastiskt att ni får era vänner och bekanta att följa YouTube-kanalen och att prenumerera på den. Vi är tacksamma för gåvor och bidrag på Swish och Patreon som alltid, och vi är väldigt glada för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Det är som sagt en lite speciell dag idag, och jag tror inte så många missat vad som står för dörren. Man kan säga att den djupa staten skakar i sina grundvalar, helt säkert. Och det görs en del, om vi ska kalla det för infama försök, att så att säga få med på båten här nu. Men det är ju liksom lite fel uppsättning där, eller fel bäring skulle man väl kunna säga. I artillerisammanhang så handlar det om bäring och uppsättning. Och vi kan väl tyvärr bara konstatera det, att förlåtelse, det ges till de som söker den, inte till de som försöker undandra sig ansvar för vad man har gjort. Och sen kan man hålla på och skrodera om att man som journalist inte har begripit bättre, men som sagt, det är vad det är i de sammanhangen. Och den här självrannsakan eller självbildsrevisionen som måste till för den svenska befolkningen, den kommer nu att gå in i ett nytt skede. Och det och mycket annat ska vi prata om här idag. Det är väl ingen som har egentligen missat då att de svenska medierna går åt två håll då. De ena gänget, de låter ännu mer galna än vad de har låtit tidigare, och de andra börjar så att säga vända under galgen, om vi uttrycker det som så då. Och ja, vad ska man säga? Vi kan börja med lite covidioti då. Det är ju en populär diskussion i de här sammanhangen, och naturligtvis eftersom vi är då i en spelväxling, och det här sammanfaller då sekvenserna i de parallella perspektiven, eller ur de parallella perspektiven, kommer nu alltså att bilda ett ganska så att säga liktydigt mönster, och det är därför vi kommer tillbaka när det här konvergerar nu. Och när man helt plötsligt börjar hitta hackade e-mails som så att säga påstås detaljerat beskriva hur så att säga
EUs läkemedelsregleringar vad ska jag säga, pressade på för att ett vaccin ska bli godkänt. Då börjar man väl kanske lista ut lite grann då på sina håll att ja, det kanske är så att hela den här EU-historien är någon form av annan verksamhet än vad som egentligen har det man har beskrivit då. Det kan man ju kanske tänka sig. Och det är ju bara ett gammalt CIA-projekt och det här har vi ju gått igenom hur mycket som helst då. Och det är egentligen Europas förenta stater det här, men det tror jag inte vi ska behöva så att säga hålla oss till den typen av logiska resonemang nu. Det får väl, ja, jättebra helt enkelt med EU. Ja, och vi kan väl säga som så att det här i ja, fredlig övergång alltså. Ja, det blir en ordnad övergång, så men vad det blir en ordnad övergång till, det återstår ju alltså att se då. Och man kan väl säga att militären till sin numerär tänker inte spela en ringa roll i det sammanhanget. Och det kommer vi koppla tillbaka till i det här senare här. Det är mycket, mycket, mycket dramatik kan man säga. Och många tycker att ja, det är svårt att hålla reda på vad som händer. Men då kan man tänka sig så här då, att om det nu är så korrumperat som det görs gällande, att varken den verkställande, dömande eller lagstiftande delen av den amerikanska statsförvaltningen förmår hantera den här korruptionen som har förevarit då, som har gjort det här valfusket möjligt, då kanske man måste göra någonting åt så att säga själva grundrotproblemet, alltså grunden, man måste gå till roten på den här cancern och så att säga eliminera den. Och ja, så oavsett vad som sker nu, så kan man säga så här, även om Joe Biden skulle sväras in, så är det ingenting som förändrar vad som har varit. Och ur det perspektivet kan man ju säga att de här deklassificeringsinsatserna som har gjorts nu det senaste dygnet, de är så att säga den ovillkorliga spiken i kistan för den djupa staten, för amerikanskt vidkommande alltså. Och det går inte att göra någonting åt och det går inte att backa. Det har varit ute på internet redan och därmed så finns det där. Helt enkelt. Det finns sparat på många servrar på många platser. Och det kommer inte gå att införa den typen av censur mer. Det är så att säga för långt gånget. Här i Sverige har vi alltså stackel påtaget till stora delar. Eller i alla fall till avgörande delar. Och om sen så att säga Marcus Oskarsson och Anders Lindberg och de här begriper det på det sättet. Det gör de naturligtvis egentligen, men så att säga kan tvingas att ställas till ansvar för sina förehavanden. Det återstår ju att se, men det är ju kanske inte någon stor uppgift egentligen. Det är ingen svår uppgift i vårt fall. Vi tycker naturligtvis att det är trevligt när det ökar de här idéerna om att censurera och ja, minska det fria ordets utbredning och det här, det är ju en seriös grej alltså. Skitbra idé liksom. Ingen blir förbannad alls. Inte alls. Nej, nej. Men då vet vi ju det. Helt enkelt. Och ja, det finns inte mycket att säga i den saken. Det är ju vad man kan säga så här. Det är reflexiv kontroll. Det här. Folk blir förbannade. Det är syftet bakom att förmedla sånt. Helt enkelt. Och kommer bli mindre entusiastisk inställda till de som implementerar den här typen av begränsningar. Det är ju inte så där skitsvårt alltså. Och ja, presidenten, han kan ju dessutom hinna med att klassificera det kinesiska kommunistiska partiet. Om det skulle finnas behov av det. Han har någon timme på sig. Och eftersom man håller på så här ända in över mållinjen, tidslinjen då alltså, i mål, då kan man ju säga så här, har han verkligen gett upp det här?
Eller har han gjort allt det här med en underliggande strategisk planering som inbegriper det här som sker och som görs just nu? Det ena eller andra liksom. Och man får väl nästan säga så här att det vore väldigt märkligt om inte planeringen är långsiktig. Alltså det är föga troligt att han klev in på kontoret första dagen och ja, började fundera på vad ska han göra nu då när han har blivit president. Det är helt enkelt inte alls trovärdigt att det är så. Och då är ju frågan då, ja men hur mycket tidsplanering och hur så att säga lång framförhållning har han då i det här? Ja, om man ser till de målsättningar som han har givit uttryck för i det här under så att säga, den här gångna presidentperioden, så är väl det ganska entydigt ändå. Och det är ju så att det går inte att ha en hel statsförvaltning som är i princip genomkorrumperad. De har alltså den skillnaden gentemot Sverige då, att de har någon form av människor som då kanske har lite moralisk heder och inte är helt moraliskt tappade då. Här i Sverige har vi inte det på det sättet. Det hörs inga röster ifrån statsförvaltningen och tjänstemannaleden om att vi måste göra någonting åt den här genomgripande korruptionen. Det är ju inga sådana röster som finns. Och det är av den anledningen. Just den anledningen alltså. Vi har inga. Det är så. Och de är i alla fall inte tillräcklig andlig resning och själslig spänst för att göra det. Så det är ju som det är i det här. Och det måste vi så att säga acceptera. Men vår roll i det här tillsammans, den är ju då att sprida ljuset från verkligheten i de här frågorna. Och så att säga förklara vad är grunderna till det här, till exempel historiskt då, och då även då mekaniskt funktionsmässigt, inte minst då där det gäller då system, det valutafinansiella systemet, alltså det ekonomiska systemet i det här, och sen koppla ihop det då med telekominfrastrukturens betydelse, kraftförsörjningsbetydelse och de här, och så kan man ju nästan vara svensk och utan något vidare eftertanke konstatera att det här verkar ju lite misstänkt konstigt helt enkelt. Men vi får ju, som vi har sagt hela tiden, en rätt så stor hjälp i och med vad som sker i vår omvärld. Så är det också. Och nu kommer vi alltså in i nästa fas i det här. Om det blir nödsändningar eller inte kan vi ju diskutera. Det finns i alla fall indikationer på att det ska komma att bli det som är mer än obetydliga skulle man kunna säga. Och samtidigt ska man ha klart för sig att i det här skedet av det moderna kriget som handlar om informationshantering, då är ju så att säga kontrainformation eller falsk information, den är ju så att säga, den är av nöden tvungen, alltså, annars blir det ju inget krig helt enkelt. Och ja, det, och då menar jag inte bara liksom vad som först kommer eller skickas ut från de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna, utan det är ju även så att säga blindspår inbakade i det som så att säga i våran del, eller vad vi ska kalla det för då, som försöker så tvivel och så split. Och det måste man tänka lite på nu här, för det är många sådana här varianter som är väl vidlyftiga helt enkelt. Alltså det är ju Gitmo Expressen till exempel, och det här, det är ju lite sådär, alltså de håller sig med en sida liksom och så vidare och så vidare, och det där kanske man ska vara lite försiktig med. Men i alla fall så, de här historierna med underrättelsetjänsterna i USA är naturligtvis väldigt, väldigt, väldigt viktiga helt enkelt. Underrättelsetjänstkollektivet har alltså en roll i de här sammanhang när det gäller man hör nästan lite underrättelser då. Man hör nästan det handlar om information på något vis här.
Och i det moderna kriget så är inte det någon liten del. Och de här människorna på i de här underrättelsetjänsterna, de har naturligtvis i princip, alltså till större delen i alla fall, ett opinionsbildningsuppdrag i grund och botten. Den här typen av, så att säga, publik opinion är den vi vill åstadkomma med den här verksamheten. Och ja, på den vägen är det helt enkelt. Det är länge sedan och förmodligen aldrig som underrättelsetjänster pysslade med någonting som främst gynnade befolkningarna i länderna. Det är alldeles säkert på det viset. Det har säkert, man kan nästan säga så här, man kan nästan utgå ifrån att det faktiskt aldrig varit någon underrättelsetjänst någonstans som har gjort det. Och det är väl ganska tänkvärt faktiskt. Och de här underrättelsetjänsterna är då i sin tur idag alltså narkotiskt beroende av telekominfrastrukturer. Och i sin tur så säger några som är beroende av de här telekominfrastrukturen och underrättelsetjänsterna, det blir alltså följaktligen utrikesdepartementen. Och de här underrättelsetjänsterna är ju skapade av de här enskilda intressena, och det är ju så att säga, de är ju skapade på korrumperande grund eller korrumperad mark eller vad vi ska kalla det för. Så de har ju liksom aldrig någonsin ens, nej, så. Och det är klart att i USA upptäcker man ju då att FBI kanske inte alltid har jobbat så där mangrant för vad man uttrycker sig vilja åstadkomma. Det har ju funnits en helt annan verksamhet av icke, ja, obetydlig omfattning. Faktiskt, det kan vi lugnt påstå. Men det är ju som alltid då i de här sammanhangen. Härsken och söndring fungerar åt båda håll. Och det är alltså ingen särskild jätteslump, eller tur kanske, som en omständighet kommer till förberedelse. Att Mike Pompeo är CIA-chef i början på Donald Trumps presidentskap. Och ja, vi har kvitto på vad han egentligen har gjort. Det uttrycker han själv. Han har, inte, ja, han har förvisso ljugit, stulit och bedragit i vanlig ordning. Men det beror ju lite på vem man ljuger för, vem man stjäl av och vem man bedrar. Så är det också. Som en tjuv om natten skulle man väl kunna säga lite grann. Här hemma märker vi då som sagt på att det divergerar nu. En del blir bara galnare eller mer galna och andra börjar komma mer till sans när det gäller prestitutionen som skrå betraktat. Och naturligtvis kommer Anna Ardin ut i det här. Hon var ju då politisk sekreterare åt Claes Borgström i Broderskapsrörelsen, och hon kom ju ut, hon är ju sån här kristen socialdemokrat då, och nu vill hon tala ut om det här med Assange då av någon anledning. Det tycker hon ligger i tiden just nu när hela världen tittar på Assange och Donald Trump. Då känner Anna Ardin här hemma i Sverige att hon vill minsann have a say in it helt enkelt. Och ja, vad du det beror på, man vet ju inte helt säkert. Men mönstret är i alla fall omisskännligt. Så mycket är helt klart. Det är ingen diskussion om vad det kommer landa i. Och om man säger så här att en annan framträdande person i den här forna broderskapsrörelsen som heter något annat nu, som jag inte minns. Ja, det var ju Ulla Löfven till exempel. Och hon var Karin Jämtins före sekreterare. Och ja, och så vidare. Det är ju inte sådär jättesvårt att lägga pusslet här hemma i Sverige. De är nämligen inte så många. Och det är väl hela grejen.
George Soros tycker att Sverige bör ge ut eviga obligationer tillsammans med ett gäng länder då, som är de gamla vanliga, the usual suspects, när man kommer till de här frågorna. Och de flesta borde faktiskt kunna komma ihåg det här nu, alltså vad har då till exempel England och Sverige för någonting gemensamt genom historien? Ja, man kan ju säga att när det gäller valutaattacker så verkar det ju vara så att det var George Soros bakom båda då. Och vad det här handlade om, det var ju alltså att man skulle skaffa flytande växelkurs då för svensk vidkommande och för, även då för engelsk vidkommande. Och alltså skyllde man ju på att det var en valutaattack då. Men den avsedda effekten var det här att man skulle kunna släppa på växelkurserna, för då kunde man ju så att säga kreditexpandera mer ohämmat och så att säga tillgodose likviditetsförsörjningskravet från den ackumulerade räntekostnaden. Det är ju inte så där kärnfysiskt svårt direkt, och man kan se det över historien det här, hur det här har gått hand i hand också, ända bak då till 31 när Bank of International Settlements bildade och så att säga någon var huvud rådgivare för reformationen av det tyska banksystemet, och en av punkterna för att världsekonomin skulle återhämta sig då, det var ju liksom också att det brittiska pundet lösgjordes från guldmyntfoten. Det är liksom samma begränsande kreditexpansions grejer som måste elimineras. Det här är ju som inte där jättesvårt, och det här var ju till och med innan Soros dagar, så det verkar ju. Och sen kan man ju säga så här, i övrigt finns ju samma intressen. Det var ju City of London då 31 fortfarande, i alla fall till några delar, och även om Wall Street hade tagit en stor del av det, så ja, man kan ju säga att det är rätt så lika idag då. Faktiskt. Och vad som har växt i det sammanhanget är ju naturligtvis rätt uppenbart om man tänker efter. Så det är faktiskt Investors inflytande som har växt något helt otroligt. Och det tycks hänga ihop med den här kontrollen över telekominfrastrukturen till en inte ringa omfattning helt enkelt. Det är som det är med den saken. Eviga obligationer. Ja, jösses. Men som sagt, George Soros, han gör ingenting utan att få tillsägelse. Han håller inte på och liksom frispelar sig. Alltså det finns bara inte i de här sammanhangen. Och framförallt inte nu. Det kan vi vara helt säkra på. Och ja, Donald Trump, han tar bort reseförbuden från EU, England och Brasilien. Och Joe Biden säger att han ska minsann införa det här på en gång. Mm. Det är lite sådär, vad ska man säga, komiskt nästan. Det är rätt så uppenbart att det här handlar om opinionsbildningsspel och inte om så mycket annat. Faktiskt. Och jag tror nog att om man tänker sig så här, att varför har inte Donald Trump tagit upp det här med 9/11 som han uppenbarligen är, så att säga, ganska ifrågasättande av? Därför att det har inte varit tid för det. Tiden har inte varit mogen. Opinionsbildningsklimatet har inte varit moget heller. Men framförallt så kan man säga så här, att den institutionaliserade korruptionen gör det tämligen meningslöst att försöka tröska det där genom rättssystemet. Det är bara så. För att kunna ta upp de frågorna som, så att säga, i någon mån är så att säga stora folkrättsbrottsliga frågor, och för kriget mot terrorismen har ju inte till någon ringa del ställt till problem och lidande i olika delar av världen. Och det här måste ju alltså man måste ha så att säga på fötterna på hemmafronten innan man kan ge sig ut på sådana där vidlyftigheter och börja tycka till överallt. Och så kan man ju vända på det och säga också att den här lagstiftningen som infördes då 2001, den är ju faktiskt ganska bra att ha nu. För samtidigt så är det så att länder som då
tycker en massa saker och har varit inblandade i de frammatningen av det här då, eller iscensättandet eller instigeringen, eller i att instigera då, de har ju ganska goda möjligheter att hamna under den där, så att säga, terroristlagstiftningen nu. Så egentligen om man säger så här, man då ska då ägnas åt nödsändningar då, om vi ska ta det som exempel då, eller så införa någon form av tryck på de här länderna, då kan man väl tänka sig då att den där lagstiftningen är ju ganska bra att ha då, och då kommer ju frågan till syvende och sist ner till då att jo, men det är ju den lagstiftningen som gäller, eller så gör den ju inte det, va. Och är det så att den gäller och ni har varit ställt upp på den för alla grejer som jag håller på med och så visar att ni är inblandade, då är ni ju liksom insyltade i det, punkt slut. Eller är ni inte det, menar ni? Och där kommer det att hamna. Antingen har Sverige varit med och mipplat, eller Investor, och regeringen, med regeringens goda minne såklart, som har då gett statlig sanktion till de här jävla dumheterna. Och ja, eller också är det ju inte så, bara. Det är inte mindre fantastiskt än så jävla dumt, alltså. Och någonstans så är det så att man håller på att exponera det här. Och det finns en massa olika gubbar som har gjort massa dåliga saker. Och det är ju ingen gräns på det här nu när det exponeras alla de här med alla de här avklassificeringarna. Det är ju en mängd information som, ja, den är enorm. Men då kan man också tänka sig så här att det måste ju bli en utredning på det här på saklig grund. Det går alltså inte att tidningarna tycker en massa saker bara. Och att man, så att säga, ett uppenbart valfusk av enorm omfattning där till exempel de här elektroniska maskinerna har spelat en mycket, mycket större roll än vad som har förespeglats nu från de som har hävdat valfusk också. Det här är större på det viset, alltså. Det är mycket fler röster som har manipulerats. Och då i allt det här, man kan säga så här också att det finns liksom inga möjligheter att göra en sån här, så att säga, strategisk plan utan att ha folk på insidan av den också då. Om vi säger att Donald Trumps sida försöker då åstadkomma det här som man ser att han försöker åstadkomma. Men samtidigt är det så att då måste de ha folk på insidan av den djupa staten i det här också. Som antingen måste ha odlats under lång tid före, eller så att säga som placeras in då genom diverse påtryckningar eller mutor eller vad man nu ägnar sig åt för att få med dem på det här. Så är det också. Och det är väl påtryckningar då som är den vanligaste eller så att säga mest rimliga, eller det mest rimliga metodvalet i den delen. När, ja, det har ju varit så åt andra hållet också naturligtvis. Som det här med 9/11 då till exempel, och hur den här figuren som har varit med i Lincoln-projektet då har, ja, förste man i Afghanistan liksom. Hej och hå. Och Bush och Cheney och så vidare. Men det är svårt att se, man ska säga, ska det gå dit eller dit? Eller ska det inte alls gå åt någon sida utan bara fortsätta ur samma perspektiv? För det är de här synergieffekterna hela tiden som man försöker jobba sig fram med. Och det kan man väl säga så här, det här är ingen jättestor figur, men det var ju å andra sidan 2 dygn sedan. Nu är det ju inte så längre. Nu är det ju liksom, nu är det bra mycket rappare och bra mycket närmare kärnan i det här. Alltså första man efter, det är klart att den här liran då som är i Lincoln-projektet då, han är ju liksom en uppenbar, ja, ett uppenbart skadedjur då, om man säger. Men ja, det är 2 dygn alltså. Det går fort alltså nu, så, i det här. Och det måste gå snabbare på slutet. Så är det också. Så vi vet genom att titta då, ja, parallellt och sekventiellt då, då vet vi att det här närmar sig slutfasen i den här delen. Och är det då troligt att det slutar med den här delen? Överhuvudtaget?
Nej, det är ju inte det. Det måste ju faktiskt finnas en vidare. Det är inte så att Donald Trump kommer packa golfbagen och åka till golfbanan nu. Och det har ju till och med svenska medier begripit att det kommer inte bli fallet. Och eftersom den här, så att säga, deklassificeringen är redan gjord. Så, och lägger man ihop det då med andra grejer som Mike Pompeo uttrycker och så vidare, att men CIA har varit riggat hela tiden. Han har riggat CIA för att göra det här. Men de har hållit käften. Så de som får det här nu, de såg det aldrig komma. Eller i alla fall så talar de inte om att de såg, men sannolikt så att säga, nej. Det gjorde de inte. Och de kunde aldrig lokalisera förrädarna inom de egna leden i det här. Det är deras problem. Precis som det alltid är vårat problem också. Faktiskt. Vi kan väl tänka oss också att 5G har en större roll än vad man har tänkt sig i det här. Och man kan också säga så här, att man kan ju, om det nu är så jävla svårt att få till en utredning på miljöeffekterna av 5G. Alltså de som är gjorda är naturligtvis, de har ett utredningsdirektiv, varken mer eller mindre, det är helt självklart. Och det här utredningsdirektivet är ju som sagt en handfast order om vad det här ska landa i. Och varken mer eller mindre. Sen får man så att säga sminka grisen. Men ändå. Och men nu har man ju faktiskt tagit bladet från munnen lite grann här från rysk sida. Och RT säger ju så här, att det är väldigt märkligt egentligen att, om vi tänker oss att det här med vaccinet när det gäller covid, så ja, det är ju bara att köra liksom. Men det är ett väldigt tjatande om, ja, så att säga, hur proverna egentligen har gått till. Hur har man säkerställt att det här inte är skadligt egentligen? Och det bara regnar in information nu om olika bieffekter och vad som kan man inträffa hit och dit. Till och med Kina är med i, eller med på det tåget nu. Och säger då att ja, det är påtagliga effekter, men det är det värt. Ja, möjligtvis kanske inte alla tycker att det är värt det. Det kan nog kineserna också räkna ut faktiskt. Så det är också så att om det nu är så noga med hälso- och miljöeffekterna av covid-vaccin, så borde man i konsekvensens namn tycka att det borde väl kanske möjligen gälla också för 5G. Det kan väl vara en bra tanke. Och den tanken är väckt. Och det är ju det här som det allting handlar om. Hur vi spelar det här tillsammans. Och det är ju återigen dags att berömma er som publik. För det är fantastiskt att se hur välfunna ni är och snabba att göra kopplingarna på det sättet. Det kommer helt naturligt. Ja, och det blir bara så bra. Och ni märker själva hur det här, så att säga, utvecklar sig relationsmässigt i trådarna. Ni känner av det. Ni känner av de energierna då. Så här. Och nu ska jag ta det på en gång också. De här olika dimensionsentusiasterna då. Egentligen så är det bara en firocirkel. Alltså det är en tillhörarfas, och det är en kontrollfas, och det är en samhörighetsfas. Det är vad det är. Man behöver inte blanda in olika, ja, så att säga, ogripbara delar i så motto. Resonans ger förstärkning. Så är det. Och även om Schumann-frekvenser är aldrig så viktiga, så är det till syvende och sist vår vilja som kommer att verka avgörande i det här. Och den påverkar man och styr man då främst genom att utsätta sina känslogrundade värderingar för kritisk granskning. Så. Och ja, som sagt. Men 5G hur som helst då. Det är någonting som vi kanske borde utreda och klarlägga. Det inte är så jävla
farligt eller att det är så farligt. Det är ju liksom, vi vet ju inte egentligen. Jag menar, det är ju som att lita på, jag vet inte vad liksom, Leif Loket Olsson. Nej, men det är ju liksom, det är dumt att inte ta reda på hur det är. Och att låta enskilda vinstmaximeringsintressen stå för det allmännas bedömning. Det är ovillkorligt dumt i huvudet på sikt. Det är bara så. Det ska vi inte göra. Det är bara det. Och ja, det är dags att avklassificera eller deklassificera i olika sammanhang. Och det är även så i Ghislaine Maxwells fall, vars kopplingar till Sverige inte kan kallas för ringa. Och det kommer att slå tillbaka in hit till handelshögskola och allt vad det är. Det är bara så. Det kommer hamna vid Thulehuset. Det kommer gå att koppla till Olof Palme. Det kommer gå och så vidare och så vidare. Det är bara som det är. Och som sagt, att vi har en högre precision i vår analys än vad omvärlden har, det beror bara på det eländiga faktumet att, ja, vi sitter ju mitt i skiten liksom. Vi ser ju inget annat. Alltså, så fort vi börjar se det för vad det är, vi börjar så att säga komma in i den här ifrågasättande fasen i en FIRO-cirkel då till exempel. Då, om vi ser landet som en grupp då. Då blir det inte mycket som blir sig likt när man väl börjar. Det ändrar sig ganska snabbt. Och som jag sagt, det här ifrågasättandet, det kommer ta en jävla fart här vad det lider. Och det här dygnet är inte det minst kritiska i så mått, och det är det mest kritiska hittills. Och imorgon kommer vara ännu mer kritiskt. Och sen håller det på så där. Det här kommer bli en tsunami av omvälvning på det viset. Och många kommer ju bara slå ifrån sig, det blir för mycket. Men det finns ingenting att göra åt den saken, för jorden har inte råd med att, bara för att det svenska folket inte vill anpassa sig till verkligheten, så ska alla andra lida. Det har varit så en bra stund alltså redan. Och det är inte alldeles säkert att omvärlden är lika nöjd nu som den har varit, helt enkelt. Man kan säga att den utvecklingen går åt det håll det gör, helt enkelt. Och symboliken för det här då och i olika sammanhang, den börjar närma sig det vulgära helt enkelt. Det kan vi väl säga sådär. De här prostituerade vi har i det här landet, det är ju så att säga en intellektuell och själslig moralisk adel av ett mycket speciellt märke helt enkelt. En särart skulle man kunna säga. Och att man står ut med sig själv och det där beteendet, det säger vad det säger faktiskt. Mm. Och det är otroligt svårt att tro att de är så in i helvete tappade. Annat än moraliskt alltså. Faktiskt. Och när man börjar säga så här som Åsa Linderborg, ja, folk är väl helt enkelt dumma i huvudet, outbildade och oborstade. Och sen, det är en överprovokation då naturligtvis, som hon gör där. Och sen försöker hon vända då under galgen lite grann, att vi kanske får anpassa oss ändå till de här, ja, de är ju dumma i huvudet, men vi får ju, de är människor i alla fall. Så där. Och jag vet inte om det här med att, så att säga, de här undertonerna och klappa folk på huvudet på det här viset, om det är röner någon större välvilja eller något sådär. Jag är inte helt övertygad om det. Alltså, så, de är ordentligt åtskruvade nu eller åtdragna de här stacklen. Det får man nog säga. Det är inte sådär så det är jävligt lätt att andas. Det kan vi vara helt säkra på faktiskt just nu. Det är inte bara hon, utan det är naturligtvis många, men som sagt, det borde vara enklare då att bara säga förlåt och att man söker förlåtelse uppriktigt, därför att jag har gjort följande fel och så vidare då. Och jag begriper bättre och jag ska hjälpa så mycket jag kan för att rätta till all skit jag har ställt till med. Och ja, det andra får vi naturligtvis, om det inte anses räcka till då, så får ni naturligtvis, eller
ja, då får vi väl göra någonting åt det då. Liksom. Men först nu så ska jag hjälpa till och ställa till rätta vad jag har gjort dåligt för alla då, eller för samhället. Men vi ser ju inte de rösterna heller riktigt. Och då vill ju de göra gällande då att de är ju så korkade som de har inte begripit. Nej. En rörelse som är tillräckligt stor för att få en människa vald till jordens mäktigaste ämbete. Och det passerar obemärkt, menar de. Deras eftertanke, den räckte inte till, menar de. Mm-hmm. Ja, men jag vet inte om det verkar så jävla roligt. Men, vi får väl ge dem the benefit of the doubt så länge då. Och som sagt, allergiska reaktioner, 330 000 vaccindoser dras tillbaka då. Och det är naturligtvis, här kommer ju, det kommer eskalera. Och den här covidiotin kommer vara borta någonstans i april, säger man då. Och det förefaller väl högst rimligt, helt enkelt. Vi lägger återigen inga aspekter på den virologiska delen. Vi kan konstatera att det här vaccinet då är någonting som är ett opinionsbildningsinstrument. Och det är nu övertaget av de som tycker att man ska tänka på och man ska lita på vad de här läkarna som uppenbarligen betalas av läkemedelsindustrin och så vidare säger. Det är en ganska bra grej. Och ja, sagt, det krävs en hel del sådana här insatser och dessutom krävs det upprepat då. Det här är som sagt, det är stora skolan nu. Nu är slut på dagis. Nu är det den största folkbildningsinsatsen på planetens historia som är i full fart, helt enkelt. Och nu kommer man så att säga lägga in högre växel det här dygnet i de sammanhangen. Tro ingenting annat. Absolut inte. Och det innebär ju naturligtvis att då blir det lite mer försvar i informationskriget för den djupa statens vidkommande. Och ja, det är ju, svenskan skriver att Huaweis PR-offensiv inifrån, vi döljer inte. Naturligtvis är situationen känd numera för fler utanför den här, så att säga, lite mer homogena kärnan i investorsammanhang. Och ja, men stacklet är påtaget, helt enkelt. Det är ingenting att diskutera. Ericsson kommer åka ur USA, eller rättare sagt, Investor kommer åka ur USA. Om Ericsson finns kvar som bolag med annan ledning och ägare, det är en annan fråga. Och det är väl någonting som gäller för ungefär alla länder som har skrivit på det här Memorandum of Understanding när det gäller clean net, alltså ett rent internet. Och i Kina kan ju ingen ha missat nu att det är tjurigt värre när de döda börjar återuppstå, helt enkelt. Ja, det är mycket vackert spelat, det är det. Det är tjusigt gjort. Och man måste vara lite svensk om man inte ska se att det här sker med en given koordination, givna länder emellan, i tiden alltså. Så. Det kommer för att ge effekter på ett annat sätt eller skapa utrymme på ett tredje sätt för ytterligare någonting och så vidare. Och så kliver man sig framåt så här. Det är vad vi står med här och nu. Det kommer också att kunna konstatera att Belgiens hälsominister var en riktig stjärna. Det gjorde vi ju för några år sedan där. Och vi drog öronen åt oss direkt. Det var ju många år sedan alltså. Och i samband med det så var det massa oroligheter vid och kring ryska diplomatiska beskickningar i det landet då. Och så laddar man upp den här hälsoministern. Och alla kunde se att det var ohälsa, hej vad det gick alltså. Och nu har man gjort samma sak i USA, eller Joe Biden har gjort det.
Han har laddat upp en figur som inte med kanske så stor chans bedöms som särskilt hälsosam. Och göra henne till ytterst ansvarig då för befolkningen i den meningen då. Det kanske inte är så där jättelyckat. Det är i alla fall inte ägnat att skapa något stort förtroende. Det är alldeles säkert. Och återigen alltså, den här urvalsprocessen som har pågått inom, så att säga, Biden-kampanjen. Den ser ut som rena kriminalregistret helt enkelt. Kan det verkligen vara en slump? Kan det verkligen vara en slump? Och som sagt, vi är inte alldeles övertygade om att Joe Biden, trots att han har gjort hyfsat mycket dåliga saker, ja, har köpt sig någon form av åtalseftergifter för sig själv eller anhöriga. Helt enkelt. Möjligtvis är det en indikation som hans bror kommer med där, att han tyckte absolut inte att de skulle ta bort hans namn från den här listan när man hade fina lokaler i House of Sweden och så vidare. Han skulle ta sin del av det ansvaret och förklara hur det låg till. Ja, han kanske inte skulle göra det. Han kanske har gjort det också, så är det här teater. Det kan ju vara så. Faktiskt. Om man vet att det är slut, så är det väl i alla fall bättre att inte alla hamnar i samma läge som man själv befinner sig i. Det är en tanke värd att tänka, och det är en att ta till sig, och man ska nog inte slå det alternativet helt ur hågen ännu. Faktiskt. De här valen eller nomineringarna, de är ju liksom, ja, de är vad de är helt enkelt, och det där verkar liksom jättespeciellt. Och nu är det ju jättespeciellt på andra håll också. Och där kan vi väl säga så här, att när James Comey sitter och bedömer att den här Capitol Hill upploppshistorien då är att likna vid Tjernobyl, då ska man bli lite så uppmärksam ytterligare faktiskt. Och där kan man ju dra sig till minnes då att Robert O'Brien sa så här, att det är att tanken från vår början med det här covid-historien, det var att man skulle göra som med Tjernobyl. Ja, de som ligger bakom alltså det här, de här förloppen då. Att man skulle spela in en tv-serie på Netflix om det här lilla Wuhan-projektet. Och så att säga tillrättalägga det här, så det passar den önskade historiebeskrivningen, så att säga, sin roll då. Det blev ju ingenting med det, och vi vet ju faktiskt när det gäller Tjernobyl, vet vi redan då vilka som tjänade på det här. Det är ju bara att följa pengarna helt enkelt. Och ABB Westinghouse var ju en ganska så given vinnare i det här. Och man får väl nästan tänka sig då att det här är ju bara att dra ut i de här förloppen är bara att dra ut i tangentriktningen hela tiden, så vet man ju, ja, vad det blir alltså. Och vi vet vad vi var, vi vet vad vi är nu och så vidare så här. Men det där kan ju numera, och som sagt, det är ju svenskolyckorna, höll jag på att säga, men svenskdeltagandet i Hollywoods filmatisering av Tjernobyl är ju vad det är, helt enkelt. Och det är så vad det är, att man får intrycket av att var det stackel på redan då alltså. Ja, det verkar ju faktiskt inte bättre än så alltså. Och där är det naturligtvis jättemånga inblandade i det här som inte begriper det, vad de medverkar till. De tror de medverkar till det omvända. Ja, men det ser väl sådär lagom snyggt ut om vi säger så här, att Sverige blir utpekat som kärnan i den djupa staten, och så naturligtvis allt vad de har hållit på med kalla kriget och världskrigen och Tjernobyl och lyckor och hej och hå då då. Ja, då ser det väl kanske inte sådär skitsnyggt ut att ha varit med på de här filmerna då liksom.
Det kanske inte ser så där helt lyckat ut. Så det är svårt att tro att, så att säga, hela genren eller hela kategorin människor som har deltagit i de här projekten verkligen begriper vad de håller på med. De får man nog räkna med är hyfsat nyttiga idioter. Hyfsat nyttiga idioter helt enkelt. Men som sagt, James Comey, han tycker att Tjernobyl-olyckan är ett lämplig association i det här. Ja, man skulle väl nästan kunna säga, vad gör Comey egentligen här? Han sitter minsann och pekar finger på husse han. Ja, det ser man. Ja, och det är väl inte sådär kanske ofta det har hänt. Han håller sig med sådana referenser att det pekar in på fadershuset. Det tror jag är ganska dumt. Det här fadershuset är naturligtvis ett stort problem. Alltså. Arsenalsgatan 8. Och det blir ju naturligtvis ännu mer tveksamt det här. Alltså. När man tittar då på, om man säger så här, på givarsidan då på hos Clinton Foundation då, så kan man ju säga så här att det i alla fall saknas inte associationer till investorsfären direkt. Det borde ju fan med att ta i och säga så. Ja, och Sverige är ju då alltså jordens mest Clinton Soros lojala land, och vi är de största bidragsgivarna i Sverige då till Hillary Clinton Foundation genom postkodlotteriet, Lundinbolag och så vidare och så vidare och så vidare. Och ja, när Clinton föreslår att Putin kan ha känt till det här med Capitol Hill-upploppen. Mm. Och dessutom sitter hon med Nancy Pelosi här. Alltså. Jag vet inte om jag... Inte det är lite för mycket så säg helt enkelt, va? Det är så att Putin kanske kände till det. Ja, det kanske är så, ja. Men man kanske kände till det dessutom allt i en lite vidare omfattning också. Man vet ju inte. Sådär. Mm, faktiskt. Det är ganska så absurt kan man väl säga. Den här batchen med det klassificerade dokument är enorm. Det finns och det räcker och blir över. Och att man då från Lou Dobbs sida och när han intervjuar John Solomon säger så att ja, vi får ju se vad den här redaktionen eller så här, alltså redigeringen då innebär för någonting. Ja, men nu kan man ju säga så här. Jo, men är det verkligen troligt att Donald Trump gör så här då? Och så ser han inte till, och han kunde inte räkna ut att det argumentet skulle komma att kunna anföras opinionsbildningsmässigt och så där. Så är det några överstrykningar, så är det alltså gjort så för det ska vara så. Och det kommer inte förändra utgången av opinionsbildningseffekterna av dokumenten. I alla fall inte i någon negativ mening. Så. Det är alldeles säkert på det viset. Och man skulle väl nästan kunna säga så här att om det finns folk på insidan som har babblat och snackat och så att säga, hjälper till att sänka den djupa staten, så kan man väl tänka sig att de namnen kanske inte finns uttryckta så där in i helvete många gånger. Det skulle man ju kunna tänka sig, till exempel då. Och det är väl en ganska så stor chans att när det gäller den här typen av spel så har vi inte hört det sista av herr Navalny då. Och han blev ju naturligtvis gripen, sa vi förra gången också då. Naturligtvis omvärlden börjar skräna och tycker att han måste släppas. Jaha. Det måste han, ja. Men nu är det så att säga, ja, nu är det raka puckar i den delen. Nej, det blir ingenting med det, säger man från rysk sida. Det kan ni bara glömma. För om han ska vittna och så att säga i olika typer av rättsliga prövningar eller avge vittnesmål och så här,
skriftligt då kanske då. Då ska han nog hållas på, eller i ett tillstånd så att säga, då han har möjlighet att kunna bidra till de här rättsprocesserna. Och vara ute på gatan nu för hans vidkommande, det är inte ett sånt tillstånd. Helt säkert. Det är ingen som har missat hans och Carl Bildts möten på flygplatser och hotellfoajer och vad det är. Det vet alla nu. Och det här kryper bara närmare den djupa staten. In på livet. Det finns inte mycket att be för. Och det är väl lite sådär halvtråkigt för de här djupa staten-människorna nu när det börjar alltså dyka upp att ja, nu finns det videoinspelningar på Mike Pence till exempel, men det är ju inte så att Mike Pence inte vet vad han har gjort då. Och det är ju fortfarande som så att om han nu så att säga kommer först och ber om förlåtelse och hävdar att han vill göra rätt för sig i den meningen mot det allmänna, då är det ju så. Och är det så att han kan bidra med saker som så att säga för situationen framåt för det allmänna, då är det ju så också. Nej, vi ska ha hämnd på dig. Så vi skiter i vad du har att säga helt enkelt. Även om vi kommer bespara 10 års jobb för oss. Jaha. Då ska allmänheten lida då bara för att några stycken som tycker vi ska få hämnd. Så är det inte. Och så ska det inte heller vara. Och vi vet egentligen inte vad som har erkänts och vad som har förhandlats i det här. Det gör vi inte. Och därför får vi vara lite försiktiga med vad man så att säga drar för slutsatser i den delen. Så att vi vet ju vad så att säga förloppsriktningen och sekvenserna, så det kan vi ju så att säga lätt analysera nu. Men nu är det ju, kommer det ju till vad de här individerna, alltså markörerna då, har så att säga till grund för sitt beteende. Vilka hållhakar har de varit under eller och så vidare. Det är lite vanskligt att säga att den ena är dålig eller den andra är bra utan att så att säga analyserat igenom förloppen och verkligen titta på den här människan och vad har den tagit för ställningstaganden här och finns det en möjlighet att den var på båten redan då och visste och så vidare så här. Det är ganska bra att tänka på det faktiskt nu. Det, man behöver inte döma så. Man kan säga så här att när det gäller svenska journalister så är det betydligt lättare än att ha de här som har varit mer centralt i den här typen av spelverksamhet. Det är liksom lite djupare där än de här megafonerna där som, eller stenograferna kanske vi ska säga. Så då. Och ja, det är mycket religiösa kopplingar hit och dit och på den tredje dagen så återuppstod Jesus Kristus och man ska väl säga att epifanesögonblicket i det sammanhang eller ur det perspektivet får väl sägas vara om den här jävla stenen försvinner då och sen så är han borta där inne. Det var väl en väldigt speciell grej då. Och ja, det är ju människor som har dött under så att säga den här presidentperioden och av ganska politiskt hög signifikans. Vapenhandlar familjen Khashoggi hade, som dessutom skrev åt Jeff Bezos höll jag på och säga. Och sen tänkte jag säga Amazon också, men nu gjorde jag inte det utan då säger jag Washington Post som jag skulle sagt från början. Och ja, han var väl en sån figur till exempel. Och han kunde ju en del om Al-Qaida och muslimska brödraskapet. Mm. Det finns det fler som kan, till exempel Barack Obama, som har då så att säga, enligt nypublicerade uppgifter eller nydeklassificerade uppgifter då har finansierat Al-Qaida. Och det är väl inte så där helt lyckat.
Och, men när det gäller Khashoggi-familjen så är han precis som Qasem Soleimani och Jeffrey Epstein och så vidare. Då är ju de så att säga salig hädangångna enligt vad, så vitt man förstår här. Jack Ma var ju också salig hädangången häromdagen eller för några dagar sedan. Och Gina Haspel, hon avgick alltså då så här. Mm. Det var ju så. Och ja, då får vi väl se vad som händer under 3 dagar nu i den meningen. Eller ur det perspektivet. Vladimir Putin, han doppar sig i iskallt vatten under en, ja, så att säga, beskrivande text i Epifanes ögonblicket, och han gör korstecknet då 3 gånger han doppar sig. Man skulle nästan kunna tänka sig att någon har tänkt till här alltså. Det är nog så. Mm. Epifaniskt trefaldigt, och det är inte den fader, son eller helige ande då, för det är precis som vi sa med den här hornmannen då. Det här handlar om, alltså om när man så här stal kristendomen. Det är en fråga som måste tas upp. Alltså kristendomen har förvanskats, det är precis som alla de andra religioner. Också, det är ju som, det är ju makt och styrmedel för kontroll av människor. Verktyg för det. Inget annat. Man får vara ruskigt naiv om man inte begriper det nu. Och all den stund som så att säga, man kan ju nästan ställa frågan lite mer så här kantig då, eller vad man ska säga, när det gäller de här så att säga, dimensionsmänniskorna eller ja, galaktiska rådet och allt vad det heter då. När man så att säga inte vill hålla sig det i termer av någon vanlig psykologisk mening då. Utan man börjar hela tiden. Hur ställer sig då de här olika delarna, sådana här dimensions, ja, tredje, fjärde, femte dimension. Hur förhåller de sig då till religionen som sådan? Och de faktiska skrifter som finns i det ämnet? Hur ser den liksom relationen ut? Är det ena någon form av ateism eller hur? Och det är sådana här frågor som vi måste ta upp nu i vad som kommer framgent. Vi måste liksom ha klart för oss. Det går inte bara att säga att du är AIK eller Hammarby och därför, Hammarby är det, så därför ska vi bråka liksom. Det går inte. Det blir helt fel då, helt säkert. Ja, vi har också som sagt snackat om Gina Haspel, och hon tyckte det här var en fantastisk organisation att leda, och hon är mycket stolt över det arbete de har åstadkommit i det här. Och Mike Pompeo säger att han har haft ett fantastiskt team. Och Gina Haspel är känd för det ena, men hon har till och med ställt upp bilder, förstår ni. Det är jättekonstigt. De går med nakna fångar i koppel, krypande. Mm. Så dumt av henne. Att hon inte tänkte på det. Sådär. Och ja, det vet man ju inte. Men ska någon hålla någonting gömt så är ju inte hon den sämst skaffade på planeten för det, och har inte varit heller. Och sen hamnar hon naturligtvis i London mitt i de här avlyssningshärvorna, och det var naturligtvis rena tillfälligheter som borde sitta i fängelse för det helt enkelt. Mm. Eller hur? Och Mike Pompeo säger de såg aldrig när det kom. Jaha. Men ni hajar. Sådär. Och ja, det blir väl inte mer illusoriskt. Naturligtvis, när Joe Biden håller avskedstal i New Sweden. Ja, ja, vad ska man säga?
Ja, han gjorde ju det. Helt enkelt Delaware, va? Det är, ja, i tårar. Ja, sägs det att det var en tår bara. Ja, vi vet ju inte om det var en tår eller om det var flera. Men som sagt, Joe Biden måste rimligtvis ha sett om sitt hus. Han är trots allt egennyttig och det har han varit hela tiden. Så om inte annat så för den sakens skull så är det väl ganska så troligt att Joe Biden har, så att säga, stått och fällt en liten så här teaterkrokodiltår här helt enkelt då. Men vi ska väl ge alla chansen att vara någonting annat, oavsett vad det är. Och det här med vad händer nu här idag, nu under eftermiddagen. Ja, fortfarande så är det ju så att den som är då ordförande för senaten, alltså vicepresidenten Mike Pence då, än så länge. Han, ja, man kan ju säga så här, om Mike Pence skulle bli gripen nu, de här närmsta timmarna, fram till den här processen, när Joe Biden svärs in, eller inte svärs in, whatever, liksom. Vi kan säga så här då, att om han skulle bli gripen nu, då kommer Mitch McConnell och så att säga vara ordförande för senaten. Ja, och skulle Mitch McConnell försvinna, då är det Mike Pompeo som kommer att bli ordförande där då. Men om Mitch McConnell blir ordförande för senaten, och ja, vad gör han då? Han lovar att han ska så att säga få Donald Trump fälld i den här impeachment-historien, som dessutom inte hinner genomföra sina, Joe Biden är president. Så det blir ju inte så bra kanske då. Och ja, man visar då att det finns korrumperade republikaner då. Det är väl det budskapet man kan i alla fall tolka direkt då. Och ja, men frågan är då liksom om Mitch McConnell försvinner. Det här, hur som helst, så skulle man ju kunna säga så här att det här skulle kunna återremitteras då. Och eftersom innan då, och så säger man vi skjuter på det här nu. 10 dagar, till exempel. Det skulle man kunna göra då. Och det skulle man naturligtvis kunna göra med Pompeo också. Men det är väl lite osäkert om man gör på det viset. Men det kan fortfarande inte uteslutas att det blir på det viset. Faktiskt. Vad som händer egentligen nu, det är ju då att dels då har då hemvärnet, höll jag på att säga, med National Guard, och då Pentagon har ju en massa folk på plats. Och så länge Donald Trump inte befinner sig på platsen, så är militären högsta befälhavare på plats. Det är bara så. Och då fattar de beslut för att se till att upprätthålla konstitutionen med viss naturlighet. Och man kan väl säga så här att en teknisk bevisning som hävdar valfusk, och det finns ju sån framme nu helt enkelt. Den har delgetts Donald Trump, och den har alldeles säkert delgetts militär också i de här delarna. Och vi kan vara helt säkra på att det finns militära rättsliga instanser som är införstådda med vad det här är för någonting. Man kan nästan se det på de processer som har förevarit med till exempel Brett Kavanaugh och så vidare. Och ja, för all det, Sidney Powell och allt det här. Och det är inte så mycket att diskutera om, och det är inte så att det bara råkade bli så, utan de här människorna är naturligtvis med en viss baktanke helt enkelt. Det är planering alltså som gör, eller har gjort, att vi har sett det vi har kunnat se i det här. Och i alla fall, det här med att frikänna Assange, det verkar vara en sällsynt dum grej alltså egentligen. Det verkar ju mycket bättre att eliminera den djupa staten och sen kalla in Julian Assange till kongress och senat och vittna inför världen om vad det här är för någonting, inför världens ögon. Då kan man säga så här, då skulle man kunna säga att det spelar en stor roll i det största befolkningsmässiga fortbildning eller bildningsprojektet
folkbildningsprojektet alltså, som har funnits på jorden. Det gäller ju att så att säga välja var man lägger vilken insats i tiden också för att nå olika effekter. Och Sverige utgör väl ingen stor fara i den meningen längre, eller Investor, sen den 10 november 2019. Det är inte så längre alltså. Och förmodligen en bra stund innan dess, men man valde alltså att gå ut med det, för då borde vid det tillfället börjar massa folk som inte har särskilt mycket insyn i det här börja kunna räkna ut vad det här egentligen måste vara för någonting och leda till. De ser så att säga att det rullar dit lutar. Och det måste göra det. Det kan inte bli på något annat sätt att det börjar rulla åt något annat håll. Det gör det inte. Och då kan man väl nästan tänka sig med avseende på det då, att när man då, ja, vad var det, var 18 september 18 va, var det. Där börjar man ju flagga upp de här i, så att säga, ur ett parallellt perspektiv, då börjar man ju flagga upp de här deklassificeringarna som vi pratade om. Mm. Och då gick ju naturligtvis då Schumer, Schiff och Pelosi ut och gemensamt och sa att det här skulle man absolut inte deklassificera, inte en chans liksom. Ja, och det där brevet som de skrev på då, det börjar man cirkulera nu i samband med de här, eller den deklassificering som gjordes häromdagen, den börjar man cirkulera det gamla. Och då måste man nästan säga så här, att ur det perspektivet så, ja, man vill alltså skapa en opinionsbildningseffekt av någon form med det här. Och samtidigt är det så här att man kan inte liksom ta bort allt från djupa staten så här, därför att fortfarande kan det vara, det kan ju finnas vapensystem, finns en uppsjö med saker som folk inom den djupa staten kan ställa till med faktiskt, om de blir för pressade. Man måste liksom ta bort den här jävla apparaten. Man kan inte bara använda slägga och kofot i det här. Det kommer i vissa fall visa sig vara mer smidigt och mer effektivt att skruva loss delar. Och hålla sig till gängerna, så att säga. Det kommer bli mindre skadeeffekter även på det man avser att skydda. Om man gör så. Det är liksom, man måste tänka till här. Och det är viktigt alltså. Det blir liksom, man gör björntjänster annars. Och som sagt, det här är det som strategisk planering går ut på när man använder reflexiv kontroll som metodval då. Och Mike Pompeo, han sammanfattar det här rätt så effektivt, måste man säga. Det måste man ge honom alltså. Och han säger så här, en CIA-chef får ingenting gjort utan ett bra team alltså. Jag hade det. Och de fick en jävla massa gjort alltså. Och han sa att de skulle ta risker och leverera. Det gjorde de alltså. Och de gjorde båda de här grejerna, och de gjorde det med enorm professionalism. Och de här, the bad guys, never knew what hit them. De såg det aldrig komma alltså. Och det är ju det här alltså. Från början så var nog, när man ska göra inflektionen, eller inflektionspunkten man ska igenom där då, göra inträngningen, då blir det nog en hel del risk faktiskt. Och det här måste göras parallellt utan att det upptäcks på flera olika nivåer och ur flera olika perspektiv. Och det är inte så där. Alla är inte skickade till det helt enkelt. Och han, måste man ju säga, visar ju stort prov på kunnande och skicklighet i de här frågorna. Det är liksom inte någonting ens att diskutera om. Och en annan som visar prov på sådana talanger, det är ju Steve Bannon. Och då har man ju då satt honom från den djupa statens sida
Ännu så länge säger vi att det är djupa staten i alla fall. Om det inte bara teater det också. Men man har satt honom i någon form av fiskalt klammeri med rättvisan då. Och det här kommer ju naturligtvis att reda sig. Problemet är att den där är liksom inte nerlagd då. Och det skulle ju hypotetiskt kunna bli några små hämndaktioner om det börjar gå den djupa staten emot nu alltså. Och för det är inte så att hela rättssystemet är sanerat från. Och det kan ju vara olyckligt liksom att hamna frihetsberövad i det här läget. Det kan man ju säga så här, speciellt om man behövs på annan plats. Det kan man väl säga. Utan att överdriva då. Och man skulle väl nästan kunna säga så här att den benådningen speglar väl mest Donald Trumps närtida behov av Steve Bannons strategiska kompetens. Jag blir glad att jag inte drog ihop det till ett ord. Ja, men så är det i alla fall. Och CNN går en ljus framtid till mötes i ljuset av verkligheten i alla fall, kan vi säga att det är ljusare där, och det är ju inte bättre för CNN, det är sämre faktiskt. Och den här Don Lemon liksom. Shit, vilken lirare. Vilken jävla lirare alltså. Ja. Men det kommer inte vara något plus alltså. Det är helt säkert att vara strategisk partner med CNN. Och det är väl inte nödvändigtvis något stort plus att vara strategisk partner med Expressen heller. Och man får väl nästan utgå ifrån att det står lite för dörren här. Och det är svårt liksom att exakt spika precis allting i varje sekventiellt ögonblick då. Så det går inte därför att det är så beroende av andra saker hela tiden. Eller andra perspektivs utvecklingssekvenser. Och vi vet ju liksom rörelseriktningen och mönstret, det vet vi ju helt säkert vad det här ska, alltså, så att säga, konvergera ihop till. Men fortfarande så är så att säga utrymmet ganska stort för, alltså, eller rättare sagt, det kan finnas flera möjligheter kvar. Det är inte helt entydigt fortfarande vilken ordning som kommer när. Och som sagt, Alibaba och Jack Ma, han återuppstod här. Och det är väl inte så att det är den djupa staten som haft kontroll på honom i det läget. Jack Ma är ju visserligen bara en galjonsfigur på det viset, men... Och man kan ju säga så här att Jack Ma är ju så att säga inget styrketecken längre för den djupa staten. Jag menar, nu börjar ju folk titta på de här aktieinnehaven som faktiskt finns. Och det visar sig att han äger ju inte så mycket, och det mesta ägs ju av banker och finansinstitut och sådana här grejer då. Och då kan man nästan vara säker på att just de bankerna som äger det där, de har säkert optioner inblandade med sina aktier på något vis. Och det kanske är en förmånstagare på de här optionerna som, vem vet, inte vill synas på det viset. Och de här kan ju vara belånade i skuggbanksystemet och så vidare. Och ja, då finns det ingen redovisning på det här alls, helt enkelt. Och ja, först tillbaka från de döda, alltså Jack Ma. Och det är ingen som har missat inom den andra amerikanska underrättelsetjänstkollektivets mer seriösa delar att det finns en direktör i Alibaba som heter Börje Ekholm. Det finns en Josef Tsai som var på Bröderna Dahls advokatbyrå Salman Cromwell och som sedermera gick till Investor och därifrån gick till att starta Alibaba. Och så vidare. Det här är inga uppgifter eller ingen information som gynnar den djupa staten. Och det blir ju liksom inte bättre av att Donald Trump hissar på med Kina-hotet. Och det gör även Mike Pompeo nu. Och eftersom det är bestämt att det har varit data där och vänt då enligt utredningar av teknisk natur, så är det också helt säkert att det är som National, eller DNI då, så District of National Intelligence, eller vi säger så här, John Ratcliffe istället, säger vi, och DNI heter han, Director of National Intelligence, som John Ratcliffe har skrivit, som han också lustigt nog har publicerat nu
att Kina har blandat sig i. Alltså det finns ju all, och då kan man ju säga så här, ja men då är ju ändå valprocessen en del av ett hot mot konstitutionen ifall utländska makter försöker manipulera valen. Då är ju så att säga, då måste ju, då går det inte liksom i sheriffen i allmänhet och sånt här. Då måste militär underrättelsetjänst, militära utredningsförhållanden, militära domstolar måste ta tag i det här. Och speciellt då om det visar sig att det finns amerikaner inblandade tillsammans med de här kineserna då då. Det är ju helt givet. Ja, och då kommer de in på de här högmålsbrotten då. Och då blir det lite andra, så att säga, resultat om man befinns vara på fel sida om staketet i en, ja, en sån, ett sånt rättsförfarande då. Det tror jag de flesta börjar förstå nu här. Och ja, det gäller ju att inte gå på så hårt så att det blir panik. Och någonstans i det här så tackar 45:e presidenten för sig genom att ta bort då sin egen administrations, de som är insvurna med ed, de där, och ta bort dem, lösgöra de här från ederna. Och ja, någonting, det här blir ett enormt, jag ska säga, medialt genomslag i det här just nu. Det har aldrig blivit förut. Det är så att säga ett bra tecken på att den amerikanska befolkningen och den globala befolkningen faktiskt börjar förstå vad det här handlar om på ett helt annat sätt än vad de bara gjorde för en vecka sedan. Det här går jättesnabbt, helt enkelt. Det är den största insatsen och uppgiften som har förelegat Donald Trump. Det är alltså att väcka befolkningarna, och det är det som svenska medier fortfarande bekämpar i det här. På någon form av patetiskt sätt då då. Och det är faktiskt riktigt skönt att se, och för första gången ska jag säga så här. Nu börjar det bli roligt att vara svensk. Det börjar bli värt något. Det finns någonting här. Det finns någonting med oss i det här som det är värt att tillhöra. Och där man känner en resonans som gör att man känner samhörighet. Och så får vi hela FIRO-cirkeln där på en gång. Ja, och så behöver vi inte hålla på med de här dimensionernas olika aspekter. Det där känns som lite halvtveksam folkbildning. Men var och en blir lycklig på sin fason. Och möjligen om man ser, ja, så analogin i det, så kanske det är lättare att ta sig in den vägen för några. Jag vet inte. Men det kanske är så. När Dan Eliasson får 900 000 för oanvända semesterdagar, då kan vi väl säga så här att det är väl lite tokigt. Och då får man kanske tänka sig då att man ska inte bara svära över att det är. Man får väl kanske säga så här att, ja, men om de har stackel på sig, är det här det bästa folkbildnings tricket de kan komma på för att få folk att fatta? Ja, tyvärr är det nog det alltså. Det tar lite tid för den breda massan om man nu ska vara sån alltså. De hade ju inte skrivit så här om de visste att det slog 1000% bakåt. Utan några måste ju faktiskt ytterligare måste vakna till lite. Så där. Det är ju så det är. Och alltså det är ju ingen snack om att folk blir förbannade liksom, så det är. Men ja, det är på många håll rätt så trögt och rätt så hjärntvättat, helt enkelt. Det är så, och då måste man så att säga laga efter läge eller ta vad man har, som Kajsa Varg sa. Det är, handlar om kyrklockor ibland. I Bromma för en tid sedan tyckte vi uppmärksammade det där, och det gör det i USA också. Det här Liberty Bell, och sen har vi det här då med Delaware. Och det är värt att lägga lite tid på. Det är det faktiskt. Och ja, det här börjar ju för länge sedan. Det var redan på Axel Oxenstiernas dagar då, när det här med Delaware-äventyret började. Och ja, Nya Sverige som sagt.
Det är bara vad det är. Det handlar ju om att lägga sig vinn om att fatta de här grejerna med Rudyard Kipling och Djungelboken och så att säga att med, ja, speciellt den här sången eller när King Louie sjunger där, den är bra att tänka lite på. Vad fan säger han för något här egentligen alltså? Ja, och det handlar ju lite grann om det där att antingen ska vi vara då grottmänniskor eller apor då, eller motsvarande, eller också ska vi vara fria tänkande individer. Det är ju det som är liksom poängen i så mått då. Och ja, det handlar ju även om det här då att lära sig omvaxa Oxenstierna egentligen höll på med för någonting och hur det här rent historiskt eller ut i historiskt perspektiv egentligen kom att utveckla sig med tiden och hur det här sitter ihop då med de här ostindiska kompanierna och den verksamhet som bedrevs i Kina och så att säga i Asien överlag då och vilka som säger var först på banan där och vilken anledning egentligen då. Och hur det här sen har utvecklats vidare ner över Mellanöstern till exempel. I takt med att industrialiseringen gör sitt intåg och beroende av ja, oljan kan vi väl säga då för att göra det enkelt, kolväten då börjar accelerera eller efterfrågan i alla fall då. Och ja, det är många, det är ett par stycken sådana här som man bör ha hållit på för att så att säga kunna göra ett tillräckligt stort nät för att se att det är en cirkel och inte något annat. Eller en boll, då rättare sagt. Det är ganska bra att tänka på det här med klockor och vad klockor fyllde för roll i samhället eller under sin historia eller fyllt för historisk roll. I olika sammanhang. Det kan vara bra. Man kan fundera på klockgjuterier och såna här grejer. Och klangen i olika malmsorter och så. Det kan vara bra att tänka på faktiskt nu. Och ja. Varför blir Donald Trump sämre behandlad än vad en demokratisk president? Och ja, det är väl enkelt att svara på. Han tillhör ju inte samma nätverk som Dan Eliasson. Så. Han tillhör inte Stockholmsbyråkratin. Och Stockholmsbyråkratins utbredning. Det är det korta och enkla svaret på den frågan. Faktiskt. Lavrov tycker att Israel ska informera Moskva om iranska hot i Syrien. De ska inte bomba där. Det kommer inte bli något bra. Nej. Så är det. Och det här i Mellanöstern är ju alltså en konsekvens av det vi just beskrev innan. Hur man har flyttat speltrycket från den djupa statens sida ner över Mellanöstern. Och sen har vi då haft i princip 100 år av kaos. Uppsåtligt. Anställt i regionen. Det är dags att börja prata mur igen tycker Joe Biden. Men ja, Donald Trump har i alla fall vänligheten då att, eller han är så snäll i alla fall, så han förlänger då den här, det undantaget för muren då till 2022. Och Joe Biden säger att han ska ta tillbaka allt Trump har gjort direkt. Och ja, det finns ju lite olika aspekter på det där. Och har Joe Biden kanske rent av kommit överens om att göra väldigt mycket som man blir åtsagd en stund? För att själv bidra till utvecklingen. Alltså lite i stil med hur svenska medier får agera just nu. Det är ju en tanke. Och ja, men det kan man ju säga så här, då skulle man ju behöva ett jävligt rejält påtryckningsmedel i så fall. Militären står ju där egentligen, så det är inte så där jättemycket om Joe Biden blir insvuren, det kommer inte göra så mycket. Men han får ju inget befäl över militären, det kan vi utgå ifrån. Så, han kan inte sparka liksom, de ledande där, det går inte heller. Och den här, även om man utser en ny chef för Pentagon så tar det tid, alltså det tar inte 5 minuter, det ska ju liksom
Det ska prövas ordentligt här alltså. Helt enkelt. Så det är inte gjort i en handvändning det där. Och det har man ju förskjutit genom att inte ge dem tillgång till det där heller då. Och då har ju naturligtvis man samtidigt då sett till att Pentagon har så att säga reformerats i en tillräcklig omfattning för att bromsa det här. Det är helt säkert konstigt att ja, det är gaslukt i Stockholm. Det kan man ju se lite för vad det är, eller tro vad det är. Det är ju stadsgas i Stockholm och den där är ju då brännbar och beroende på vad den blandas med kan man så att säga få olika brinnhastigheter på den här och man kan nog till och med få den att använda den som initialladdning om man skulle vilja dra igång en större laddning på det där. Men det antar man, eller kan man väl anta då att just när det gäller Stockholm och Sverige så kan inte det komma som någon överraskning så att säga vad de delarna betyder för den djupa staten globalt. Det kan inte vara någon överraskning, inte en chans. Det är klart medvetet. Vi vet ju i alla fall att då Donald Trump han höll ju på koll på de här upploppen som var då 2016 eller 17 var. Det var ju speciellt 2017 var det. Det var ju lite speciellt så ja, man vet ungefär var det ligger då så där och ja, det är lite udda kan man väl säga då. Och det går att dra lite olika vinklar på den spaken. Det är så. När det gäller Nya Sverige så kan man väl säga att ja, det var Delaware 1638-1988 på ett mynt. Jaha, ja. Ja. Det är väl speciellt, inte? Får man tycka. Och som sagt, det där är bra att sätta sig in i. Och man ska tänka efter, vad gjorde prins Bertil egentligen då, 38 då? När han höll tal, vad var det som pågick samtidigt då, 38, i andra delar av världen när han stod där och höll tal då? 50 år tidigare alltså. Vad var det som pågick då egentligen? Och vilka var inblandade i de förloppen? Vilka intressen och vad kom det att gynna sen och så vidare? Det kan ju vara värt att tänka på. Och då kan man nästan tänka sig, vad fan är det samma genom hela resan eller? Ja, det är ju det. Det är så alltid nämligen. Ja, och ja, man hävdar då från Trump-administrationens sida så här, lite så här sista dagen, att Kina begår, ja, genocide, prompt State Department reviews. Jaha, ja, ja, det är sånt ja, folkmord. Och sen mäter man då vilka opinionsbildningsmässiga effekter uppnås av det här. Vilka möjliga åtgärder kan man komma att tänkas införa som en konsekvens av de här. Eller möjlig konsekvens av de här opinionsbildningsmässiga effekterna som skapas och så vidare. Det är vad det är. Helt enkelt så man funderar lite på vad det är. Och den här tiden för raka, korta, enkla svar i Welanders anda. Den är tack och lov dö nu. Nu ska folk börja använda hjärnan till att tänka med istället. Och vips kommer perspektivvidden att ökas oändligt mycket. Rakt, kort, enkelt. Alltså så. Det är på näsa. Det är till nässpetsen och med cyklopöga. Det blir tanken sen. Och det kanske vi svenskar ska undvika i möjligaste mån. Och tekniskt haveri på SVT. Kanalen ber om ursäkt i rutan. Vi sänder fel episod av en serie.
Ja, det var ju det här med påtryckningsmedlen där, om Biden kanske skulle kunna sitta kvar en stund och hjälpa till med opinionsbildningen, för det skulle ju förmodligen bli mer effektivt i så fall. Det skulle definitivt bli färre människor som protesterar bara han öppnar käften i alla fall. Det måste man ju säga. Det skulle väl liksom bli ganska hög verkningsgrad på den typen av åtgärder. Och har man då hotat med, man kan ju säga så här, har man militären på plats där, då får man bort Biden vid behov. Så också. Och det är inte så att vi påstår att det absolut är på det här viset, men det går fortfarande inte att utesluta att det skulle kunna vara på det viset. Det är ju det vi försöker säga här. Och vi får akta oss för att utesluta saker innan det är, eller ja, så att säga, i otid. Det gäller att spela sina kort i tid här. Då kan man väl tänka sig så här att Kaknästornet är ju en fråga för det här när det gäller då telekommunikation och framförallt när det gäller television. Och man kan också säga, som jag sagt tidigare då, att det här Red Bee-historien som handlar om engelsk television och engelsk telekommunikation är också en väldigt stor del i det här. Och ja, som sagt, ja, det är svårt att säga när exakt det är mer effektivt eller bedöms som mer effektivt. Det ena eller andra tillvägagångssättet. Därför går det inte liksom att avgöra. Liksom. Ja, men det vore väl det bästa då egentligen då, om Joe Biden, ja, talade om att alla i kongressen är korrumperade och så vidare och så vidare. Och han själv har varit korrumperad under hela sin politiska karriär då. Och han tycker att Delaware är en väldigt fin delstat helt enkelt och så vidare. Och ja, de har ju aner, gubevars, från Stockholmsbyråkratin. Så han är väl, så att säga, han är väl insatt i de frågorna, kan vi utgå ifrån. Och frågan är väl då alltså, vad uppenbart är väl då att man har, så att säga, demonstrerat att man har någon form av kontroll över tv-sändningarna i Sverige, helt enkelt. Om det här sen ska användas av då Donald Trump, eller rättare sagt militären, för att hålla sändningar från rättegångar och ja, men de här liksom lite mer hysteriska varianterna då, det kan ju vara så. Men visst, och det är ju ett slutargument, så är det ju också, men behöver det gå så? Finns det inte mer effektiva sätt att göra det på? Det är ju det man måste ställa sig frågan. Och då ska inte den frågan ställas eller vägas emot hämndlystnad eller ett upplevt behov av hämnd. Utan det ska liksom ta sikte i andra änden istället. Vad är bäst för samhället på sikt? Vad skapar minsta friktionerna? Man får helt enkelt sätta sig över sitt eget hämndbegär i de frågorna. De människor som ändå går att omvända, som kan omvändas och kan användas och, så att säga, utnyttjas för att påskynda den här förändringsprocessen. Men de ska naturligtvis vinnas över med det mest, eller det verktyg eller den metod som har den högsta verkningsgraden. Det tror väl fan det. Det behöver man inte ens diskutera. Det borde folk förstå är självklart, det där med hämnden alltså. Det kommer tillbaka och biter den i arsle helt säkert. Inte minst när det rör sig om sådana här stora förlopp som det här gör nu, som vi befinner oss i världen. Det kan man säga så här, hämnd kommer skada oändligt mycket mer än vad man kan tro. Helt garanterat. Och det går inte så bra för narkotikahandlarna så här lite på slutet då. Och 2 ton cola i, ja, vad ska man säga egentligen alltså. Det verkar som att Interpol har förändrats helt enkelt. Och att, ja, det verkar som att spaningen går liksom bättre helt enkelt nu för tiden av någon anledning. Och det har vi ju pratat om rätt mycket under den här resans gång. Det är väl sådär lagom seriöst när gamla, så att säga, ämbetsmän i den brittiska statsförvaltningen gör sig till tolkar för premiärministern och opinionsbildar och hans vägnar, så att säga. Jag är inte säker på att det är så helt lyckat egentligen, och
Nu är det väl så att Boris vet ungefär hur man spelar. Han vet hur man spelar för att vinna. Och det blir väl kanske mer ett tecken på den desperation som man helst... Alltså det bästa är ju egentligen då givetvis att den djupa staten fattar rationella beslut. Och så att säga förstår att det här kommer i alla fall, hur de än gör nu, så kommer det inte att leda... Alltså, det här med efter mig syndafloden liksom, alltså i panik och blind, utan det gäller ju att skapa en eftertänksam miljö även ur det perspektivet där, så att de fattar det mest rationella beslutet i det här. De som kan vinnas över ska vinnas över. Det går inte på något annat sätt, men samtidigt får det alltså inte gå till dumhet i så motto. Det är jätteviktigt det här när vi ser att Aftonbladet skriver Trump talar om nytt parti. Och ja, då kan man ju säga så här att då ska det bara vara ett parti? Eller vad då liksom? Eller ett till? Mer indelning liksom? Nej, men det är väl okej. Okay. Man räcker väl med ett parti? Men man kan säga så här. Partifiltren och partistrukturerna. Ja, det är väl inte, man kan väl ha ett parti, men det är lika förbannat så att då ska de här, då är det inte upp till någon jävla organisation i det partiet att bestämma vilka som kommer in. Ja, men det är väl ta bort hela partistrukturen och kalla det för ett parti då. Om man nu tycker att det är så viktigt att kalla det för partier. Men då får ju så att säga rekryteringsbasen och processen för att bli invald i partiet får ju bli en annan än vad det är nu. Nu är det partisering liksom. Ja, men om nu folk vill ha ordet kvar som en... Ja, visst. Det är ju liksom ingen skillnad. Alltså, ta bort partiets förmåga att sålla ut dem som vill samhällets bästa. Ja, då kan man ha ett parti. Får folk rösta på de människorna till det där partiet? Istället. Kan vi kalla riksdagen för partiet? Om folk tycker det är så jävla roligt. Ja, ni förstår vad jag menar. I alla fall, det är inte så mycket att be för. Och med det så får vi väl säga att det här myset är till ända. Och nu är det väl rätt givet då att beroende på hur mycket det spårar ur eller inte spårar ur, så kommer vi naturligtvis att köra mys på en gång. Och jag vet inte, jag la det här lite tidigt då för att ja, vi får väl se här om en stund då vad som händer helt enkelt, och då blir det något som händer dramatiskt, så kommer vi naturligtvis att prata om det lite senare då. Och ja, ni är världens bästa publik, jag är så glad för att ni är så duktiga och för att ni gör det ni gör, och som sagt det här vanliga med kanalen, YouTube-kanalen med Swish och Patreon, och med att ni fördjupar er. Ni är så duktiga nu så det är fantastiskt att se helt enkelt. Och med det så får jag väl önska er en trevlig eftermiddag så länge. Får vi se om vi hörs mer idag senare. Hej!